Ja, det känns väldigt bra och kul. Jättekul utmaning. Det är alltid en stor ära när man får en fråga att ta över ett A-lag. Så att det känns väldigt hedrande. Du kommer närmast från Vita Hästen där du hade flera roller. Du var dessutom utlånad till Tranås och hjälpte dem kvar under kvalserien. Och så här. Men hur kommer det sig att du liksom lämnar Hästen för Väsby? Ja, jag har haft väldigt bred roll i Vita Hästen som du sa. Och sen det har varit lite konstig säsong med corona och alla restriktioner och allt sånt. Och när juniorer har inte spelat någonting så jag har inte haft riktigt eget lag. Även om jag har fått vara med i båset i A-laget och med på isen med dem. Men innerst inne, jag är ju tränare och vill jobba som tränare och ha ett eget A-lag. Så att det var en anledning på det här. Sen nu har jag haft mycket jobb med juniorer också i Vita Hästen och sånt. Och jag vill jobba med det på seniornivå. Så det var andra stor anledning på det här. Så att, och när den här möjligheten kom så jag tyckte att det här är absolut jag vill hoppa på. Ja, jag har haft kontakt med dem flera år. Så vi känner varandra från längre tid. Första kontakt angående det här tror jag var någonstans när Tranås uppdragen började vara i slut. När vi klarade hockeyetan plats för dem och allt sånt. Så någonstans där, ja, tre, fyra veckor sedan. Det har varit en lång process. Och sen jag ville ha respekt mot mitt kontrakt med Hästen också. Så att det har varit kanske lite längre process än vanligtvis. Men någonstans i förra veckan, lite över en vecka sedan, tog jag kontakt med Hästen första gången och det börjar bli mer konkret. Innan du skrev på och sådär, hur mycket du visste om Väsby innan? Eller hur mycket visste du om Väsby sen innan? Och nu har jag följt ganska mycket Väsby den här säsongen såklart. I min roll i Vita Hästen och sånt. Och jag hade koll eftersom jag jobbade 2 år i AIK också. Och Väsby är ganska nära där. Det är inte så långt till Solna härifrån. Så att jag har haft koll på det sättet. Men någon djupare information har jag inte haft och inte jättebra koll så som klubb. Du kommer till ett lag som precis har trillat ur Hockeyallsvenskan. Många kanske ropar på ett snabbt återtåg. Hur ser du liksom på att komma hit till ett lag som nu ska få börja om i Hockeyettan? Ja, det är alltid tufft när man trillar ut från någon nivå. Det blir en ombyggnadsfas såklart alltid. Sen jag tycker ändå att det finns bra ambitioner i Väsby Hockey att vara ett allsvenskt lag igen. Ganska fort och det finns bra kunskap nu om det var vad det krävs, inte bara sportsligt men även runt omkring klubben, att vad det krävs att vara i Allsvenskan och det tycker jag är en jättebra grund att börja bygga om igen mot Allsvenskan. Vad är det för typ av tränare som Väsby Hockey nu får in? Hur skulle du vilja beskriva det själv? Det borde du kanske fråga från någon annan, någon spelare eller så. Men jag frågar dig, om du ändå skulle beskriva dig själv. Ja, jag är ganska analytiskt, ganska krävande på isen och sånt. Men också, jag vill vara ganska nära mina spelare. Jag har mycket individuella samtal med dem och allt sånt. Jag står för vetenskapliga grunder med allting vad vi gör. Hård jobb, disciplin i spelet. Och sånt. Så det är lite sådana saker som jag kan ta fram själv. Men du Jussi, till sist då, vad kan alla supportrar och sponsorer förväntas ut av Väsby Hockey nu säsongen 2022? Fartfylld hockey. Det kanske är klischéer, alla säger det. Men fartfylld hockey, ganska fysiskt spel vill jag se. Bra och klart lag, det är något som är viktigt i hockeyettan, att
att killarna trivs och alla säger att det är kul att spela hockey.